Vem är Jakob Forssmed? En trebarnspappa från Sollentuna som vill bli partiledare för Kristdemokraterna och tror att vi har mycket att bidra med inför de samhällsutmaningar vi ser när människor finns i utanförskap och när vi har många ungdomar som finns i miljöer där det saknas goda värderingar, och då behövs Kristdemokraterna. Hur vill du förändra partiets politik? Jag tycker jag har sett en brist hos Kristdemokraterna när det gäller just att ha djärva, långtgående, verkningsfulla förslag att få människor från utanförskap och in i arbete. Jag tror ska vi bygga ett starkt, socialt hållbart samhälle, då behöver vi människor som får en arbetsplats att gå till. Någon som frågar på morgonen, hur är läget vid kaffeautomaten. Den typen av miljöer borde alla få tillhöra. Mm. Har du några konkreta förslag just där? Ja, jag tror mycket på att göra det lättare för grupper som står en bit ifrån arbetsmarknaden att komma in genom till exempel riktade skattelättnader så att det blir mer lönsamt både att anställa och att ta ett arbete. Mm. Vilket är det enskilt största problem i dagens samhälle? Jag tycker just att bristen på goda värden i Sverige är det största problemet. Vi har en utbredd hemlöshet. Vi gör inte tillräckligt för de som är utsatta. Vi ser ungdomsmiljöer där ungdomar själva utformar sina regler, där de goda värdena inte når fram. Och det behöver vi jobba mer med. Och då tror jag mycket på att föräldrar får mer tid med sina barn, ett levande civilsamhälle och att vuxenvärlden ställer sig upp och tar ansvar och visar medmänsklighet. Mm. Vad är din största akilleshäl? Ja, det kanske är att jag inte är världens bästa på administration. Det har flera påpekat att där finns det förbättringspotential. Vad är det du behöver förbättra där? Ja, framförallt behöver jag nog omge mig med personer som kan se till att det där funkar på ett bra sätt. Det tror jag är det klokaste. Vem är Ebba Busch Thor? En väldigt stolt Uppsalabo, 28 år gammal, gift med företagaren och fotbollsspelaren Niklas. Bor ut på landet och trivs väldigt bra med att bara jobba både i trädgården och vara ute i natur och skog. Hur vill du förändra Kristdemokraternas politik? Jag tror att det handlar om att vi behöver bli den röst i svensk politik som alltid tar strid mot de politiska ovanifrån lösningarna. Och vad menar jag då med det? Jo, att jag tror inte att familjer bäst kan lägga sina livspussel genom politikers hjälp i första hand, utan genom att politiken underlättar för familjerna att kunna bestämma själva. Jag tror inte att vi får fram fler arbetstillfällen genom traineejobb, utan genom att vi faktiskt underlättar för företag att kunna anställa fler. Vilket är det enskilds största problemet i dagens samhälle? Både just att vi har en politik som väldigt mycket fokuserar på att alla lösningar ska komma ovanifrån istället för att underlätta för människor att leva sina liv underifrån istället. Men jag ser det som en stor utmaning att se till att människor kan gå ifrån utanförskap till en delaktighet i samhället som en del av integrationsutmaningen. Har du några konkreta förslag just när det gäller integration? Ja, dels så står jag bakom de förslag som Göran Hägglund har lyft, både vad gäller att göra det möjligt att tjäna upp till 100 000 per år skattefritt i 5 år om man är nyanländ här i Sverige. Men jag tror också att vi behöver se över möjligheten för staten till exempel att kunna gå in med hyresgarantier för bostadsmoduler så att människor har någonstans att bo också. Mm. Vad är din största akilleshäl? Min styrka är absolut inte det administrativa, utan vill man ha en duktig administratör då ska man inte välja mig som partiledare. Men vill man ha någon som är driven ideologiskt och politisk och inte ryggar för en konflikt att faktiskt ta strid för de kristdemokratiska värderingarna, då ska man välja mig.